God morgon allesammans! God morgon! Hjärtligt välkomna till våran YouTube-kanal JLC.com! Nej, vi ska hålla på. Oj, oj, oj! Vad ska vi göra för något då? Vi kan inte bara åka runt i en bil och lägga upp det på YouTube. Kan vi inte börja med att vi åker och äter någonting i alla fall? Eller är inte ni hungriga? Jo, jag... Pizza! Pizza! Känns inte det lite... Pizza. Alltså grejen är, det finns inga goda pizzor. Nej. Det finns nej. Typ, du har kebabpizza som man alltid äter när man är bakfull. Och sen så finns det någon så här... Ja, men man gör om den till sin egna lilla pizza. Man får ju beställa om och konstra till det. Det är det som är lite tråkigt, att det inte finns någon som riktigt så här... Nej men, vad fan? Vi åker någonstans och gör... Och jävlar, vi gör våran egna pizza. Är inte det där bra? Eller? Vi åker till en pizzeria och gör våran egna pizza. Och får den på menyn, så alla andra kan beställa den. JLC loves pizza. JLC. Men vad bra! Pizza. Men du, jag känner ju en kille här borta. Har han en pizzeria, din kille? Ja, jag tror han kan hjälpa oss. Nej, vilken den pizzerian då? Vilken slump att vi är här heter. Pizza. Men vi åker till Island Pizza och gör en pizza som heter JLC loves pizza. Alltså det... Åh, vilket avsnitt! Tja! Wow! Det är helt sjukt alltså. Gillar du också pizza? Då tycker jag att du ska subscriba till våra kanal. Och även gilla den här videon. Att så här blir Carl och Jonas när de dricker Red Bull, då blir det ett jävla liv. So shake that ass, bitches, let me see what you got. So shake that ass. Och vad sägs då som en färg? Blir det bra eller? Ska vi fråga här inne? Alla pizza. Ja, vi går in och kollar. Tjena. Tjena. Hur är läget? Bra, fel. Det är jättebra. Vi har en fråga. Skulle vi kunna få göra vår egna pizza här? Som ni kanske sätter upp på menyn. Om det är okej, okay, alltså. Ja, vad fan, det är ju ni, va? Absolut. Inga problem. Fan. Det fan vad sjukt. Vi hade ingen aning om att vi skulle få baka pizza idag. Vi hade ingen aning om att göra pizza mitt på blanka dag. Men tog ni också på att göra pizza, tror jag? Ja. Ja, ni har också det. Vilken natur i med att vi skulle... Fast vad som ni vet, det här var inte planerat. Nej. Jag inte, skulle väl göra. Så jävla sjukt. Nej. I like them big. I like them chunky. I like them big. I like them plumpy. I like them round. With something, something. They like my sound. Nu går vi in bakom disken här så ska de visa hur man faktiskt bakar en pizza på riktigt här. Har ni någon särskild känsla av vad vi ska ha som grund? Eller? Kebab. Vi ska ha kebab. Kebab. Nej, ja. Kebab säljer. Deg. Deg. Deg alltså. Nej, vi ska inte ha någon bröd. Så kebab. Ska vi testa baka ut alltså? Varför är hygien så viktigt när man bakar? Enbart för att hälsonämnden kanske blir fuck. Miljö och hälsa kommer de för i kök, vet du. Vi måste tvätta händerna. Det är inte hälsan för kunderna liksom. Nej, det är ju bäst att de kan komma och kräva pengar om man... Redo att göra magi, pizzamagi. Kör vi. Jag förbereder här lite, så kan väl du ta över sen när jag har... Ja, absolut. Den är kall den här jäveln. Är den det? Ja. Får jag känna? Kom igen, ut med den bara. Oj, jättekall. Måste såhär få lite mer mjöl, det är jävla hemligt annars. Alltså jag tycker det här ser jävligt bra ut. Det ser riktigt proffsigt ut. Så ja. Oskar har jobbat på pizzeria. Ja. Ja, så ser du det här, Oskar. Kanske ska starta pizzeria du och jag, Oskar. Är du med, Lukas? Alltså, den blir ju rund alltså. Är du med? Ja. Det måste gå fort nu, för annars så... Ja. Släng över den. Så bra, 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 bra. Byte. Hoppa över till dig så är jag med på nästa byte. Kan man inte göra så här? Nej, men vad gör du nu med deg? Nej, Lukas. Jo, kolla. Det blir bra. Det blir hårt. Nej. Nej, men vad fan, Lukas. Nej. Det fixar sig. Där. Jättefint. Jag fixar det. Kom igen, jo. Jag är skeptisk redan nu. Oj, Carl är ju halv italienare, va? Det är därför han har pizza i blodet. Alltså inte bokstavligen talat pizza i blodet, utan... Nästa session är tomatsås. Den här jäveln. Det är så här den ska se ut. Vilken sås och våran blev. Alltså, ja, tycker jag ändå ganska bra. Vad ska vi ha på pizzan då? Vi har bestämt att kebab. Det måste vi ha. Det måste vi ha. Så ska det ju vara. Det är liksom huvudnyckeln till våran pizza. Det är kebab säljer bra alltså. Mm. Det är en bra strategi. Jag somrigt. Ananas. Exakt. Ananas. Champinjoner. Ska vi ha rödlök på? Rödlök är gott. Och det bästa? Ska vi ha rödlök på? Fetaost. Ja. Fetaost, där har den. Ost, okay. Såklart. Ost också. Fetaost och vanlig ost. Vi köper det. Nej men vänta lite, vi skulle ha rucola.
Rucola, ja, just det. Rucola. Och sen skulle vi ha tomat på också. Mm, färska tomater på toppen. Exakt. Mm. Alltså det blir ju en lite finare kebabpizza. Det blir ingen jävla slaskig dagen efter utan den här rackan. Den äter man på Nobelmiddag. Och så sa vi kebabsås, har vi sagt det? Ja, jo, men vi får ha kebabsås. Det är ju, men det är inte vilken kebabsås som helst. Det ingår ju liksom. Inte vilken kebabsås som helst. Nej, vi har den här även. Nu. Vilken kebabsås? Den här. Vänta, du får knappa. Fan, den är kvar. Hur blir det? Tjup! Gjorde man inte så här på YouTube? Knäppte man inte så? Jo, så alla gör så på YouTube. Knäpper. Testa att knäppa du då. 1, 2. Där ja. En sån här jävel. Kan du få på. Den här är stark. Det finns mild också för dem som har lite svagare magar. Ja. Yes. Då är det dags för tomatsås. Mm. Snart klar pizzan. Ska inte vara lite mer Karl va? Lite snålt va? Det är jag som ansvarar över tomatsåsen nu, Lukas. Så. Visst är det bra? Så. Vad är trixet med att liksom, när du lägger på tomatsås, vad är det man ska tänka på extra mycket då? Man ska tänka på att ta en rejäl skopa. Mm. Lägger man den i mitten så jobbar man utåt så. Okej, okay, medurs, moturs, är det något speciellt? Jag kör det hållet. Mot. Ja, Jonas. Klockrent, Karl, har du gjort grundarbetet här. Mm. Det är klockrent. Och ost är ju väldigt viktigt på pizza va? Det är viktigt. Ta väl lite ost här. Se. Ska det vara mycket ost på våran pizza? Eller ska det vara lite? Vi får se här nu vad han väljer. Ostbej. Oh shit, det ser riktigt bra ut. Ostbej. Du behöver spruta lite mer tror jag. Nej, nej, det är för mycket, för mycket. Nej, det kan inte bli för mycket ost. Nej, det går ju inte. Nej. Klassiskt nybörjarproblem. Missa kanterna. Men JLC. I love pizza JLC. Här ska inte pillas bort några kanter. Vi håller inte på att glömma kanter. Vi gör inte så. Nej. Jag kanske skulle behöva din hjälp här. Ja. Om du lägger din hand på min hand där. Ja. Ska jag mer ost? Ja. Det tycker jag också. Så ja. Jobba ihop. Vi är ett lag. JLC. Så ja. Skitbra. Riktigt nu är bra. Jag klar med min insats. Nyck. Gud, det är skitbra Jonas. Bra. Jävlar. För att få pricken över i på en sån här fantastisk pizza. Då är det sött. Man behöver sött. Det man behöver det är det sån här. Det är sån här. Ah. Gulebögg. Nej, det är inte gulvet, det är... Okej, vad heter ananas på engelska? Heter det ananas eller ananananas? Ananananas. Ja, rätt. Det ska inte vara för mycket, man måste ha känsla för det. Just det. Det ska vara några centimeter emellan, inte något märkvärdigt. Vi ser ju våran JLC-pizza som en tavla. Ja, som ett massverk liksom. Det ska inte vara för mycket, men det ska ändå vara någonting liksom. Jag måste säga det. Gulebögg, på tal om gulebögg. Tacka här. Ja, en helt klar sig gulebögg. Det är gulebögg som William ifrån Skam har levererat hit. Ja, men... Du må lägga den över pizzan här. Så, lägg, det var våran pizza. Nu är vi dritklara. Eller när man mål likar detta. Här har vi våran Jersey Scum pizza. Då var det så här då. Nu ska den här in i ugnen. Mm. Det är det här som är konsten med att göra en riktigt bra pizza. Det är att du fångar den lätt liksom. 3, 2, 1. Oj, herre jävlar. Så ja, och så snabbt in. Så ja. Hur känns det? Man ska baka med kärn. Ja, nu ska alltså pizzan ligga och värma sig lite in i ugnen. Gräddas. Du Johnny, hur länge ska den ligga där inne? 15 minuter en kvart. Ja, just det. Standard. Säg nu. Det blir ju 15 minuter. Kolla. Oj. Det där är en bra form. Det ser ut som en glad gubbe. Pizza. Ja. Där har vi den. Fan, det är riktigt fin ju. Kalleballe. Lasta kebab. Dags för kebab. Yes. Fan, det här blir bra. Kolla på det här. Det ser jättefint ut. Jättebra, Karl. Toppen. Bra, verkligen. Så, det tycker jag räcker. Då drar vi över till salladsbaren. Följ med. Yep. Championerna ska vara först. Championerna. Vi går bort till championerna. Häng med. Följ med till championernas land. Ah. Vi ska inte ha championerna. Vi skiter i championerna. Vi ska inte ha det. Inga championerna. Vi tycker inte ens det är gott med championerna. Jag är till och med allergisk. Så glöm våra första. Vi ska inte ha några championerna. Vi ska inte ha championerna. Vi slänger på lite kebabsås då. Nu är kebabköttet på. Då är det väl kebabsås som man måste ha va? Yes. Ja. Det viktigaste med sås här. Det är att man ska inte vara stål. Man ska inte vara rädd. Det ska inte se ut så här. Det är ingen bra pizza. Ja. Så här ska det se ut. Man ska röra sig utåt och inåt. Så här. Du kan ta på min bild här. Snyggt. Nej, inte för mycket. Vi ska ha den andra också. Och sen, efteråt,
När man gjort det här, då gör man så här. För att det ska vara liksom, det här är vår pizza. Vi ska ha den andra också. Gör man så här. Ja, men det kan de välja själva. Kolla här. Så här, för att liksom symbolisera. J L C. Yes. Så ser det ut på en JLC-pizza. Lukas, jag tycker att du ska jobba med ruccolan idag. Det är nu man börjar få färg och det är nu konstigt. Känner du vad varmt det är här? Det är som att stå vid en sån här kebabben. Påskbrasa ungefär. Sen ska vi jobba med tomater. Rödlök, feta. Gillar du feta? Åh, fint, fint, fint. Oj. Nu kom det i räkorna. Det gäller att få en jämn grönhet på pizzan. Kolla här, det kan inte bli bättre än nej, det är just nu. Nej. Det kan inte bli bättre. Nej, nu har ni sabbat alltihop. Vad gör du nu, Carl? Nu slänger jag på lite feta. Gillar du feta? För att få lite salt. Gillar du feta? Jag älskar feta. Det här ser riktigt fint ut. Det ser inte det jävligt bra ut. Så, då jobbar vi över till tomater. Men fan säger att inte Svenne Banan kan baka pizza? Det ser jag bara. Var inte det du som sa? Det var jag som sa. Har du något speciellt knep när du lägger på tomatkarl? Alltså, jag kan bara börja. Jag är så här, först slår jag den. Två gånger. Jobba neråt. Cirkeln. Där fick jag de bästa. Lägger ut. Tar en och en lite så här. Sprid ut. De ska ligga lite fint där. Vill du ta lite pepperoni här? Så. Så. Tar vi en del. Snurr. Upp. Så någonting brukar jag jobba med mina tomater då. Det är olika. Alla jobbar från olika. High five. Jag har ju arbetat som lökodlare i 15 år i Belgien, så jag kan det med rödlök kan man säga. Just det. Det viktigaste när man tar rödlöken det är att man är väldigt försiktig va, annars så smakar den skit efter ett tag. Det här är också ett knep som vi lärde oss i skolan. Hon är färdig pizza nu va? Jättefint! Jag tror fan det. Fan, våran pizza är färdig. Alltså, vad tycker du om resultatet? Den ser professionell ut i alla fall. Ja, visst gör den det? Absolut. Den skulle man kunna servera utan att skämmas. Absolut. Om du fick ge någon kritik, vad hade du tagit mindre eller mer av? Eller vad hade du gjort annorlunda liksom? Jag hade kanske spritt ut lite mer, men... Ja. Men om du får bedöma formen på brödet, är det inte så jävla bra kanske? Sådär, jag gillar runda pizza. Johnny, du har vunnit någon tävling va? Eller? Ja, precis. Vad är det för tävling du har vunnit? Både SM och Nordiska mästerskapen. Oj, oj, oj. Där snackar vi. Ah, master. SJLC, vi jobbar inte med några skitgubbar nej, utan vi har bara världens bästa. När vann du SM? 2015. Oj, du är färsk liksom. Samma år. Oj, oj, oj. Ni fattar själva va? Mm. Och så kommer vi här och liksom slår alla hans pizza med våran, eller? Ja, men det var inte meningen. Nej, sorry. SM 2017. Okay, we come. JLC. Ja. Jag säger det, att om ni kommer att smaka på den här rackaren, då är det fast sen. Tyvärr, det är som ett beroende. Koka i. Vi har gjort våran pizza nu och vi tänker så här att vi skriver ut adressen. Första personen som kommer hit får denna pizza. Mm. Så får vi se, vi lägger det på Snap så får vi se hur snabbt det går. Eller så kanske inte kommer någon. Tjena grabbar. Ni först. Vilka jävla kungar alltså. Ni vann. High five. Inget, hur långt? Vi är inte på bussen. Hörrni bussen? Direkt vi såg oss fram. Om vi tar en sammanfattning här då vad ni har beställt. Så är det är en kebabpizza i grund och botten då. Det är med rödlök, det är med fetaost, det är med tomat, det är med rucola, det är med ananas och kebab och tomatsås. Ja, du fick med allt där. Fan, snyggt. Ja. Jag vet ni vad? Ta den, sen tar jag bestick. Mm. Vill ni testa här? Nu ska vi se. Det är spännande alltså, det är ju, man vet ju inte. Grabbarna kanske kräks, vi har ingen aning. Nej. Goda gubbar alltså, fan vad snabbt. Ni tog bussen och sprang. Vi la ut ett klippet för var det fem minuter. Jag såg när det var typ 30 sekunder. Efter 30 sekunder så började de springa, det är ju fan dedikerat. Nu jäklar. Okej, vi räknar ner då. 3, 2, 1, 1. Oj, oj, oj. Vad säger ni? Den var god. Vi har gjort det. Världens godaste pizza. Ni hörde vad de sa. Världens godaste pizza, sa de. De sa det. Jag hörde ju vem som är. Jag vet inte vad man ska ta vägen riktigt. Är det så här... Nej, jag fattar inte det. Ja, men man det känns så jävla bra. Jag har haft en dröm hela mitt liv. Ja. Nej, men man är ju i chock liksom. Jag fattar ändå, Jonas. Den här kommer alltså komma på menyn här sen. Så ni kan ju komma vilken dag som helst och äta sen. Ja. Fast då är det ju pizzabagarna som bagar den här. Ja. Ja. Våran idé och de gör det lite bättre då kanske. Ja, de kommer nog förmodligen kanske göra lite snyggare i alla fall. Ja. Jag får se om den är godare. Ja, vi får se. Fast vi vill ha på en pizza. Ja, ni kom för sent. Det var det här avsnittet. Mm.
Vad tycker du nu om våran insats och hur är vi med, liksom, med pizzabagande? Touchen liksom. Mm. Riktigt bra pizza och de dratt ihop här nu gubbarna. Mm. Så det är bara att komma och köpa. Ja, för den kommer på menyn sen. Absolut. Kommer den som kampanjpizza. Potentiellt av alla pizzor du säljer, hur bra kan våran pizza sälja? Säkert. Topp 5. Vilken är eran bäst säljande just nu, vet du det eller? Kebabpizza. Kebabpizza. Vanlig standard kebabpizza. Vill ni ha en kebabpizza fast lite mer exklusiv? Ja. Då tar ni en JLC hjärta pizza. JLC Labs pizza. Missa inte nästa avsnitt. Följ gamla på Insta. Han heter Lukas. Han heter står här framme. Han heter och jag heter Johnny. Johnny. Då kommer Johnny sin Instagram. Syns nästa vecka. Together we go to a city where there's no bed. Beverly, take me away. The love is forever with you, for me no shame. Beverly.